Ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, 4 timmar och 20 minuter senare, då får vi kompletterande handlingar. Nu har vi handlingar som vi borde ha haft redan vid utskicket. Ja, jag ska inte förlänga den här debatten. Jag kan inte låta bli ändå att gå upp och reflektera. Delvis tycker jag att det har varit en väldigt hård debatt. En tråkig debatt. Det används uttryck som parasiter. Gått från blå till att bli brun. Till att svartmåla Moderaterna som att vara emot människors lika värde. Eller att vi också ska ta emot människor som flyr från undan krig och förtryck. Jag är rätt övertygad om att ni alla vet att det är inte vad vi moderater står för. Vad jag har saknat i den här debatten och som jag inledningsvis ändå försökte beskriva, det är vikten av att ha ordning och reda på så här viktig, en sån här viktig fråga. Att vi faktiskt har koll på våra processer. En konsekvensanalys. Vad innebär det här? Har vi riggat vår verksamhet så att vi faktiskt kan ta emot människor på bästa sätt? Nej, det saknas. Men det saknas också en analys av hur vi skulle kunna bygga ordinära bostäder ännu snabbare. För det tror vi är vägen för att dessa människor snabbt ska komma in i svenska samhället. Vad jag också saknar i den här debatten är från de rödgröna. Det är faktiskt svar på vilken form av dialog man vill ha i framtiden. Alexandra Anstrell var uppe och läste innantill egentligen vad man har sagt om vikten av dialog, vikten av medborgardialog, vikten av hur man vill kommunicera med invånare. Men det har inte bemötts här idag och inte heller har den dialogen skett. Det har också saknats diskussioner om integrationen. Hur ska vi göra det här på ett bra sätt? Men det man absolut bara stänger dörren till, det är diskussionen om trygghet, utanförskap, risken för att olika grupper ställs mot varandra. Jag tror att vi på ett mycket bättre sätt skulle kunna rusta oss för att göra det här på ett bra sätt om vi också kunde föra den diskussionen. Men jag inser att vi kommer alldeles snart att gå till beslut och vi får väl göra vad vi kan här framgent för att få till bra och riktiga dialoger i byggplaneprocesserna, i bygglovsprocesserna. Och här gäller det ju att vi politiker är lyhörda och faktiskt är med och bevakar så att varje område får chans att säga sitt när det är dags att sätta upp modulbostäder på olika platser. Med det så avrundar jag och hoppas att vi snart ska kunna komma till beslut och att vi framöver ska få till processer som faktiskt handlar om hur vi gör det här på bästa sätt så att det blir bra för de människor som kommer hit i Haninge.